Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredag och klockan är runt 9. Jag vaknar ungefär 7:30, har stigit upp, tagit en dusch, ätit frukost och nu håller jag på och ska sminka mig. Jonas har redan åkt till jobbet för ungefär en timme sedan, så därför startar jag den här vloggen själv den här gången. Som ni säkert ser av titeln så ska vi filma en helgvlogg. Och vi kommer att filma alltså under hela helgen och ni får följa med och se lite vad vi hittar på. Jag tänkte väl helt enkelt att ni får följa med mig till att börja med under dagen och se vad jag gör. Jag vet inte om jag kommer att göra något jättespännande. Jag ska väl ta en promenad och kanske reda upp lite här hemma. Men sedan så fortsätter jag och Jonas vloggen tillsammans när han kommer hem. Jag måste ju i alla fall ta och göra någonting åt den här sängen, för den är som ni ser kaos. Så den ska jag ta och bädda så fort jag har sminkat mig klart. Så jag tror att jag börjar med det och så fixar vi sängen sedan. Här blev dagens sminkning. Det är typ min vardagssminkning som jag gör när jag bara vill ha något snabbt och enkelt, så inget extra eller speciellt alls, utan bara för att piffa upp mig lite. Så nu ska jag ta tag i och fixa sängen som näst. Eller ja, först borde jag väl kanske ta och lägga på mig någonting annat än morgonrock. Om ni undrar vad det här är, så är det vår steg för att komma upp till den här väldigt höga sängen som vi har fixat. Så den står här och annars skulle jag inte komma upp, alltså den här sängen är väldigt hög. Eller kanske om jag riktigt kämpade, men den är faktiskt väldigt svår att bädda måste jag säga. Det är en liten kamp som ni kommer att få se sedan. Nu drog jag bara på mig den här myströjan från Peak Performance och mina absoluta favoritjeans från Gina Tricot. Jag tänker att det duger så länge jag bara är hemma. Ja, det här är väl ungefär så bra som det går att få det. Alltså, det här sängöverkastet, eller vad heter det, så är för kort i vissa ändor som ni ser. Här ser man fortfarande sängbottnen, så jag skulle jättegärna vilja köpa ett nytt sånt här, bara jag kommer mig för det. Jag vet inte riktigt vilken färg man skulle ha dock, så om ni har något tips på vilken färg som skulle passa bäst in i det här rummet så får ni jättegärna skriva det. Åh gud, nu stör jag mig jättemycket på att det blev skrynkligt där borta. Alltså det är jättesvårt att bädda den här sängen när den är så högt uppe. Det blir aldrig riktigt bra, men ja, det får väl duga. Okej, klockupdate. Klockan är typ 11:15 och jag tänkte att vi skulle hinna ut på en promenad innan jag börjar fixa lunch, så nu ger jag mig iväg. Inne igen
och tänkte ta och börja på med lunchen. Det blir inget avancerat, alltså jag ska bara laga någonting jätteenkelt, lite gott och blandat. Och sedan tänkte jag vila en stund på maten och ta tag i att dammsuga, tror jag. Och kanske köra ett träningspass efteråt. Jag tänkte laga lite sånt som har lämnat över i veckan och som vi inte har använt upp. Bland annat så tänkte jag laga lite sån här klyftpotatisar. En majskolv i ugnen med lite smör på. Och brysselkål. Tänkte jag koka. Och så tror jag att jag steker ett ägg till. Nu har det gått någon timme sedan jag filmade sist och ja, vad har jag gjort under tiden? Jag har diskat som ni såg och så har jag dammsugit. Jag har tränat ett träningspass. Jag körde lite sån här dance workout, så jag tycker nästan att det är roligast att göra. Och så har jag tagit en snabb dusch. Jag duschade ju redan i morse, så därför tog jag bara en liten snabb dusch när jag var svettig efter träningspasset. Ja, det var typ det. Jag har lagt igång en tvättmaskin. Inte så mycket mer. Och nu ligger jag och Chloe här i sängen och jag tänkte kolla, antingen ska jag kolla lite YouTube eller så ska jag kolla ett avsnitt av The Handmaid's Tale. Svårt val. Vad tycker du vi ska se på, Chloe? Röstar du på The Handmaid's Tale eller YouTube? Jag tror det inte spelar någon större roll för henne, för hon sover ju ändå bara som det ser ut. Nu har Jonas kommit hem och hade med sig en superfin höstbukett åt mig. Alltså, kolla. Oj, det står lite strån här. Lite så här alltså, höstiga färger i alla fall. Och blad och löv och alltså, sånt. Alltså, superfin. Den här ska jag gå och lägga i. Oj! Jag har ingen aning om vad de här blommorna kallas, men jag tyckte att de såg ganska så här speciella ut i alltså, alla fall. Alltså superfina, alltså älskling. Jag älskar att ha levande blommor i hemmet. Vem gör inte det liksom? Mm. Superfin. Och nu är det fredagsmys som gäller, så nu ska vi laga middag. Ja, ska vi fredagsmys? Middag. Jag har inte riktigt visst vad vi ska göra idag. Ja, men kan vi väl göra. Ja. Men vi börjar med lite middag tror jag, för jag är ganska hungrig. Mm. Klockan 5:05 typ. Vi har ätit mat. Jag har kastat mig på soffan en stund för att vila på maten. Så jag tänkte bara visa vad jag fick hem i ett paket idag. Den här. En helt vanlig joystick. Eller inte en helt vanlig kanske. Det är en sån här Airbus Edition. Ni som känner till det, så det här nya Microsoft Flight Simulator har ju kommit ut i dagarna.
Jag var ju så galen eftersom jag är jätteintresserad av flygning och plan och hela den grejen. Så jag har ju laddat hem den simulatorn på min dator. Så nu vill jag ju också ha joystick som man kan spela det här lite enklare med. Så det fick bli en sån här. Vi får testa den någon gång sen kanske. Nu ska jag ta en dusch och så blir det kanske lite kvällsfika sen. Så här brukar det se ut när man har fått hem ett paket och Chloe alltid tror att hon har fått ett nytt hus. Och den här gången var lådan väldigt liten, men hon lyckades trycka in sig i alla fall. Så jag kände att jag behövde lägga en liten filt åt henne där att ligga på. Till fikat så köpte vi faktiskt en sån här färdig kaka, eller vad ska man säga. En liten sån här kaka, det ser nästan ut som oskurna mockar utor. Men det var typ chinooskismak eller någonting, tror jag. Och vi brukar inte annars köpa färdigt fika så ofta, utan vi bakar mest själv. Men den här såg ju faktiskt god ut. God kväll. Nu är det jättelänge sedan vi uppdaterade här sist. Klockan är typ 11:30 på kvällen, kanske ja, mer, 12. Ja, och sist vi uppdaterade var klockan typ 7, tror jag. Ja, så här har vi suttit nu i mörkret och kollat i kapp en massa YouTube-videos som vi inte har hunnit kolla i veckan, som vi ville se. Och jag har en ansiktsmask på mig som ni säkert ser. Ja, ni så jag ser lite crazy ut. Men vi tänkte väl ta och avsluta den här dagen nu, tror jag. Och så hörs vi mer imorgon. För vi börjar bli ganska trötta, så jag tror inte vi är upp så jättelänge mer. Utan vi går nog snart och sover. Kanske kollar någon video till. Och så hörs vi mer imorgon. Så tar vi nya tag då. Godnatt. Godnatt. Nu har vi stigit upp. Klockan är snart 9:30, 9:15. Vi tog lite sovmorgon. Nu har jag gjort min berömda hotellfrukost här som jag sitter och njuter av med te och smörgås. Jag läser nyheterna och så ska jag börja redigera en video som jag hade tänkt få ut redan igår, men den kommer ut idag. Så det var jag började dagen med. Nu står jag här med jackan på och redo för att gå på morgonpromenad med Chloe. Vädret är ännu sämre idag än igår. Det blev faktiskt bättre väder igår mot eftermiddagen och kvällen, men nu är det typ kaos. Och de har lovat regn hela dagen, så jag gissar på att det blir mest en idédag idag tyvärr. Så det är lite synd, så det blir nog bara en snabb promenad. Och när jag kommer in så har jag tänkt platta håret, för det är totalt kaos. Alltså annars så brukar jag lägga upp håret i en liten tofs eller hästsvans mitt på huvudet, så att man som inte ligger på håret, så då blir det inte lika kaos. Men det orkade jag tydligen inte göra igår, så ja. Nej, nu ska jag i alla fall gå ut och sedan platta håret. Nu vankas det mat här, klockan är 12:30 ungefär. Ja, alltså vi brukar ju äta lunch tidigare, men det blev lite sent idag med allt, så nu står vi och lagar lite renskav. Renskav och med potatismos och lingonsylt, vad säger som det? Jag är väldigt skeptisk mot renskaven, alltså. Jag tror nog jag äter renskav någon gång, men alltså jag vet inte. Jag är inte alls skeptisk, jag vet att det här är gott. Men jag är så här när det kommer till kött, jag är väldigt så här skeptisk och krånglig. Så får se om jag kommer tycka om det. Nu har jag i alla fall redigerat videon klart. Den kommer ut på YouTube alldeles strax. Och som sagt, vi ska äta lunch. Vad som händer sen vet ingen. Återstår att se. Men jag tror vi borde åka och handla i alla fall, för vi börjar avsluta på lite grejer. Mycket möjligt. Men ni får säkert hänga med på vad än vi hittar på. Nu är klockan ungefär 2 och vi är på väg till butiken för att handla hem lite allt möjligt. Vi har en hel del grejer som vi behöver fylla på med hemma, och så behöver vi handla hem lite mat inför kommande vecka också.
Och om ni undrar varför ni kanske inte ser oss, så beror det på att det är både mulet och sol, ja, med några sekunders mellanrum här, alltså, idag. Alltså det är jättevarierande sken idag. Alltså solen vet kommer inte fram och så försvinner den lika snabbt. Så. Ja, vi vet inte om vi ska vänta oss regn eller dra på oss badbrallorna. Nej, alltså att, ja, det stod ju att det skulle komma regn hela dagen, men ja, men vet det inte. Har inte kommit än. Det regnar kanske när vi klev upp eller när vi vaknade i morse. Mm. Men ja, det är mörkt på himlen från och till, men får se. Ja, nej, vi tänkte i alla fall veckohandla lite nu. Vi brukar göra det på söndagar, tror jag. Ja, på söndagar oftast. Söndagar brukar vi handla, men ja, butikshyllorna i princip, de gapar tomma, ja, på söndagar här i alla fall. Jag hoppas att det är bättre nu. Alltså, jag vet inte hur mycket det skiljer på en dag, men man kan ju hoppas att det finns lite mer än vad det brukar på söndagar i alla fall. Mm, då är det ju lördag ifall vi inte har sagt det tidigare. Det har vi säkert. Ja, jag tror vi har sagt. Eller jag hoppas det. Ja, men nu vet ni i alla fall. Det är lördag och klockan är 2 och vi är på väg att handla. Och har packat upp allting som vi har köpt. Så nu tänkte jag faktiskt ta och börja sminka mig och välja ut en outfit som jag ska ha på mig ikväll. Klockan är redan typ strax efter 3 och jag ska ju iväg och äta med en kompis ungefär 6:30 tiden, och jag vill alltid ha gott med tid på mig när jag fixar mig så jag inte behöver stressa och så. Så jag tänkte ta och sätta igång med det nu. 2 hours later. Så här blev kvällens sminkning. Det blev lite alla möjliga färger som ögonskugga. Så jag brukar bara liksom testa mig fram och köra på det som jag känner för. Och så blir det liksom hur det blir. Och idag blev det så här. Kvällens outfit ser ut så här. En svart sån här one shoulder top. Och mina favoritjeans igen från Gina Tricot. Och så har jag piffat upp den lite för den ganska casual annars med såna här silverörhängen som är ganska stora och pampiga. Ah, så där, nu har jag kommit hem och har fört Sandra på middag med en kompis. Klockan är typ närmar sig väl 7:30. Nu har jag bänkat mig i soffan, får ha lite FF här, flickvänsfritt eller vad kallas det. En stund medan hon är ute på stan, så nu har jag bänkat mig här med min nya joystick och min laptop. Och ska väl ägna en liten stund åt att spela, misstänker jag. Så hämtar jag hem henne sen bara. Tori. Alltså från början är det en bybutik. Ni som bor här omkring så känner säkert till Tori. Eller Veljekset Keskinen heter ju egentligen den där butiken, men den finns i byn Tori. Så man brukar bara kalla det för Tori. Alltså det är typ 1,5 timme från oss. Det är en jättestor bybutik som vi tänkt för att se om vi hittar någonting att handla. Alltså man kan väl nästan jämföra det lite med Ullared som jag brukar säga när jag förklarar, men inte så stor. Jag har aldrig varit i Ullared så jag kan inte riktigt uttala mig heller. Jag tror att Ullared är snäppet större. Jo, det tror jag också faktiskt. Men de har ju alltså allt möjligt, kläder, skor,
inredning, allt. Mat. Du behöver inte ens räkna upp det, för ja, de har allt. Ja. Så det är vad vi håller på med idag. Vi ska det var ett jättekraftigt åskoväder som drog in över oss i natt. Så vi vaknade av att det åska och regna och blåste. Och så hade vi öppet dessutom vädringsluckan till sovrummet. Så det lät ordentligt när det smalt till. Ja. Men vi har nog sovit bra i alla fall. Ja, nu är vi som sagt på väg redan. Mm. Chloe är hos mina föräldrar. Ja, första gången som hon är där och alltså hon har varit dit förr, men första gången som den sköter om henne medan vi är borta, men jag tror nog att det går bra. Men häng med så får vi se vad dagen bjuder på. Så där, nu var vi hemma igen. Mm. Äntligen, det blev en ganska lång dag. Ja, alltså klockan är redan 8, men vi har varit via Jonas föräldrar och hämtat hem Chloe också, så vi var där ett tag och pratade lite och sånt. Nu står vi och hänger på vår sängkant om ni undrar vad vi håller på med. Mm. Jag tänkte i alla fall gå och ta en dusch och sedan tror jag att vi spelar lite PlayStation eller kollar en serie eller någonting. Så jag tror vi tar och avslutar den här vloggen här. Men innan det så tänkte jag visa någonting som jag har köpt åt er, om ni är intresserade till se. Jag börjar inte visa allt sån här krimskrams och servetter och sånt jag har köpt. Men krimskrams? Jag har köpt en Halloween-pumpa. Alltså vi inleder Halloween tydligen redan. Ja, en sån här köpt. Och... Oj, hur man ser ut i håret. Men kanske inte gör någonting. Alltså jag köpte en ny sån här fake läderjacka, för jag har haft en förut, eller jag har en, men den är för stor. Och i somras så slängde jag en annan som jag hade, för den var så sliten. Så nu passar jag på att köpa en ny. Oj, nu ska jag visa upp den här. Så här ser den ut, alltså helt sån här basic fake läderjacka. Mm. Ja. Nästa plagg. Det här blir en jättelång vlogg, för att hon köpte kläder för typ 200 euro. Nej. Igen. Jag köpte bara 3 klädesplagg, så det var faktiskt inte så jättemycket. Men jag köpte stor choklad. Butikens egen choklad. Ja. Och så en sån här stickad tröja i höstig färg. Mm. Senapsgul, eller vad kallas det? Ja, den går lite mer orange kanske. Mm. Jag köpte nya kaffemått och ett sittunderlag till jakten. Om det är någon som undrar vart jag satte sprätt på mina pengar. Och så köpte jag ett par svarta jeans. Helt vanliga. Ska se här. Jag köpte 2 sminkprodukter. En sån här ögonbrynsgel från NYX. Den vill inte få fokus för att jag sitter här. Ja, ska se.
Ja, så ser den ut. Och så köpte jag en foundation från NYX också. Och så en pajform. Ja, men det är väl typ det plus lite tvättmedel och servetter och såna grejer. Mm. Vill du visa vad du köpt för någonting? Du köpte jag berättade just att jag köpt sittunderlag, kaffemått och så köpte jag en sån här kylbunke för champagne. Alltså en sån där. Exakt en sån, ja. Sån här guldfärgad som man har is och champagne då man festar loss lite. Någon. Och så kommer det med en sån här shaker och ja. En sån här liten kopp och slags kniptock, ja. Eller vad heter det? Isplockare, ingen ja. Aning. Men i alla fall, jag köpt lite annat också kanske, men i alla fall. Så där så vår helg ut nu då. Mm. Om det är någon som undrar vad vi gjorde den här helgen, så ja. Ja, alltså jag tycker det har varit en bra händelserik helg. Den börjar lite så här lugnt. Och igår så tog jag ju det ganska lugnt på dagen och sådär. Och sedan får jag ut med Vicky och åt lite och tog en drink. Och idag så har vi shoppat och ätit gott och sånt. Så jag suttit i bilen stor del av dagen. Ja, alltså det tog ganska länge dit, typ 2 timmar. Mm. Så 4 timmar bilresa blev det idag och sammanlagt ungefär. Så nu tar vi en dusch, slappnar av och spelar lite PlayStation resten av kvällen, tror jag. Mm, hoppas ni tyckte att det var kul att ha en helgvlogg en gång. Den här vloggen blir ju säkert längre än vanligt, gissa, eftersom ingen vi har aning. Filmat det. Hoppas ni har orkat se på allting vi har filmat. Mm. Så ska ni ha det jättebra, så vloggar vi på nytt en annan gång. Mm, ha det bäst. Hej då!